En av de stora favoriterna på förhand i Tour de Ski hade en väldigt tung dag idag. Vad hände? Nej, det vet inte. Det var kändes bra ut och så var offensiv i första spurten. Det kostade säkert för mycket, men så stoppade det så besatt och om det hade gått många löp och många dagar att den får en elendig dag. Det kan gått hänt, men det är sällan jag har såna dagar. Är det en av dina värre dagar som skidåkare det här? Ja, det är det. Till och med den värsta. Nej, hårt borde det vara, men det var söcke med tråkigt. Ja. Hur besviken är du just nu? Jag är väldigt besviken. Det var vad tusse, fy fader. Är det till och med så att du överväger att bryta hela touren nu eller? Jag förstår lite. Tid här. Jag vet inte vad som sker ut nu. Jag tror inte det sker nå. Det är väldigt bra. Det var det, men sån är livet. Vad sa du? Du menar, du tror inte att det sker så mycket till imorgon, håller du med? Nej, det är vanskeligt att säga, men det är väl, det måste ske ett under, men det är vanskeligt att säga. Tack så mycket.